Det sista är så bra. Vad ser du? Kört. Den där svajer du hade där. Ja, ekomaskinen måste göra sitt också. När man, inte utger sig, men när man då har iktat sig i Shadows mantel här, så räcker det inte bara att säga att man spelar som Shadows. Ljudet måste ju också vara som Shadows. Berätta kort, hur får ni fram det här soundet? Ja, det bygger lite grann framförallt på gitarren då. Och sen är ju förstärkare och ekomaskin gör ju mycket. Det här med Vox-förstärkare, det är nästan så att vår gamla landsantikvarie ska ha sprungit ben av sig om man har fått sett den här. De är ganska eftertraktade nu för tiden. Det är ju gamla rörförstärkare, tunga att släpa på, men de låter ju bra. Vad innebär en rörförstärkare för att få det här ljudet? Ja, det blir ett varmare ljud och lite inte så kliniskt som en modernare transistorförstärkare. Man har ju för övrigt övergått till rörförstärkare väldigt mycket nu, och även på nya förstärkare. Du nämnde att gitarren är också en väsentlig del för att låta som The Shadows. Vad då för då? Ja, det är viktigt att det är en fiesta röd Fender. Och färgen är viktig, ja. Vi hör ju nu alla. Alltså, Kurt Fröberg spelar på en röd Fender-gitarr. Mera. Ja, det är det ju. Sen svajarmen använder man ju flitigt här. Och det är anslaget gör ju sitt också. Så att det ligger lite i händerna också. Det gör det. Kurt Fröberg, elgitarrist i The Ryders. So heavy with longing for you, my arms was so lonely, lonesome and blue. Alone in my sorrow, I heard a voice cry, voice in a wilderness, a voice from the sky, a fate in your darling. The voice seems to say me through. Till a memory, he come back one day. I know there is no one, nobody to see. A wars and a wilderness brought comfort to me.